Hej, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna, förmodligen just din mattelärare, så du är inte helt överraskad av den här. Det här är en andra av två videor där jag tänkte visa hur man jobbar med två uppgifter på Khan Academy om kongruens för trianglar. Det jag tänkte att vi skulle kolla på nu heter Congruent Triangles 1. Och här ska man avgöra om två trianglar är kongruenta eller inte, det vill säga om de måste vara likadana. Här till exempel har vi två trianglar där det verkar som att vi har samma vinklar, tre vinklar som är samma i de här. Då är frågan, är de här kongruenta? Det vill säga, måste den här vara exakt likadan som den här? Möjligtvis speglad och roterad och flyttad och sånt där, men inte annorlunda på något annat vis. Då kan man tycka ja, för de är väldigt lika. Man kan tycka nej, för att de är olika. Eller, så här, eller de kan inte vara lika. Eller så kan man säga att det finns inte tillräckligt mycket information för att avgöra. Och det är faktiskt fallet i det här läget. För att de här kan ha precis samma vinklar men vara olika stora. Liksom att det finns en skalfaktor mellan de här. Så får man en ny. Här har vi två trianglar. Här kan man lite grann med ögonmått säga att nej, de här är inte samma. Men det kan vara fiffigt att titta närmare på dem och konstatera att nej, men, sidlängden är olika. Man ska aldrig lita på att bilder är gjorda skalenliga. Tips. Att vinklar ser ut att vara räta eller spetsiga eller trubbiga sånt. Lita inte på det. Kolla vad är den tekniska information som ges här. Till exempel den längsta sidan här är 4,3 enheter lång. Den längsta sidan här är 3,3. Då är de inte kongruenta. Kongruenta trianglar det är samma vinklar, samma sidor och sånt där. Det är samma triangel bara flyttad, roterad och kanske speglad. Och så fortsätter det. Här är en som vi inte vet om den är kongruent eller inte. Här är lite mer intressant läge. Vi har en vinkel, vi har en vinkel och vi har en sidlängd. Så det här är en angle-angle side eller vinkel-vinkel-sida triangel här. Om de är samma, måste det här då vara likadana trianglar? Det vill säga kongruenta, det är ett finare ord för att säga likadana. Och det tror jag att de måste få se om Khan håller med. Jajamän. Och så fungerar den här. Man får sitta och fundera ett tag. Det som är svårast egentligen att avgöra de som är kongruenta. De som inte är kongruenta kan man se ganska tydligt. Bara, nej, de här är inte samma. Men så kan man bli lurad ibland när två grejer ser likadana ut som det här. Är de här kongruenta eller inte? Eller måste de här vara kongruenta? De kanske ritade så att de råkar se likadana ut, men måste de vara det? Och det får du fundera över. Vi ses. Hej då!